Baby, I don't wanna stand this. Alltså, vad är det för team ja, vi kommer med? Är det solo queue experience? Hur mår de här killarna? Miss Around måste man ju ha om man ska spela CS. Jag har det, det funkar fine. Va, hör jag du att de kommer jag, ens? Jag tror inte att jag har det på en. Om vi blir typ fullt, pinga med då. Jag var med då. All right. Har du sist Torrens? Nej. Jag delar part. Bomben är apartment. Bomb apartment. Fan, det är sista nu då. Oh, oh my god, jag får lucky headshot också. En runda alltså. Oh, akta. Precis förbi. What the fuck? Tryck. Jocke. Flash off. Åh, oh, 2 mil. Den där var ganska sjuk faktiskt. Någon ser himlen tror jag. Ja. Oh! Hallå Måns! Antar att du vill att jag spara den. En kula! Oh my god! Säger du också. En kula! Dag... Jocke fuskar. Sitt ner i lilla grotta. Usch. Ja. Ja, absolut. Absolut. Nej. Absolut. I love Sweden. I've been to Sweden before. Very nice. Lot of snow. Ja, absolut. Yes. Sometimes I have mixed snow. Vi tar dem nästa gång. Jag sexar en svensk hora. Hon betalade mig för att hon gav mig klamydia. Jag grät. Hon gav mig mer pengar. Vad? Han sa inte hur att man... Deras barn har bara A i betyg. Nej. Bara? Det är bästa man. Stacken. Ja, vad är det? Oj. Måns, fuskar du? Are you fisking? Stod du den eller ett skott genom smoken och så bara, oj. Jag springer mid. En B short. Och jag är bajs. Bara säger steps. Jag trodde det var en teammate. Det var någon i vårt lag som gick precis bakom väggen så att... Ja, det var jag. Så namnskylten följde med precis motståndaren. Så att det såg ut som att det var liksom namnskylten var över den spelaren.
Palme. Ingen har ju kört samma spel. Ja. Jag har 3 HP, nu dör jag. Hejdå! Jag hatar att spela Clash Alter 4, tror jag.